Middag på 5 minuter, går det ihop? Ja, jag tror det. Så där någonting, och jag tänker mig återigen att vi håller fokus på maten här nere och sätter på klockan nu som står på 5 minuter. Så vi sätter igång på 3, 2, 1. Där är vi igång, okej. Okay. Då sätter vi på denna först, full whack den här. Jag tänker mig att vi håller rätt så enkelt och så. Så jag tänker mig den här laxbiten, oljer vi bara in med lite härlig fin rapsolja. Lite nypa salt, det är alltid gott. Så, och det är viktigt här nu också att laxen här är fjällad, eller så här, borttagen från fjällen. In med laxen här. Håll ner den lite om första sekunderna här nu. Så ni hör det här ljudet. Perfekt. Och här tänker jag att, precis som jag sa, vi håller rätt så enkla smaker. Så jag tänker ha lite sparris här. Och så lite grönkål. Sen ska vi göra upp en just vinägrett på typ en, eller så här. På typ fläder och grejer. Så här har jag då även lite schyssta sparrisar som är lila. Och det här blir de för att, jag vet faktiskt inte varför de är lila. Men hur som helst. Vi steker på laxen här nu. Lite mer salt tycker jag. Det är alltid gott. Mm-hmm. I med sparrisen kan vi gå in här nu. Här är nästan inte så att vi behöver använda eller göra någonting speciellt. Eller så här hackande, utan nu ska vi tanken bara att vi ska fräsa dem här lite snabbt så här. Grönkålen sen, tänker jag att vi bara ska ta och plocka av så här. Lite härligt, det kan vi faktiskt ta och göra nu. Och nu sköter ju detta i sig, eller så här. Nu sköter detta här sig själv liksom. Vilket är så sjukt fiffigt ju. Så medan vi plockar grönkålen här nu och den steker, så kan vi sen gå på och göra dressingen. Så där då, det var det gjort. Och grönkål är ju supernyttigt för er som undrar. Skälkarna här är lite för bittra eller för hårda att äta, tycker jag personligen. Detta händer lite snabbt bara. Så där. Så. Nu steker det. Och så hoppas vi att brandalarmet inte går. Det brukar alltid gå när jag får fisk eller något liknande. Och stekt sparris nu i säsong är ju så sjukt gott. Det är så munkigt som bara den. Och ni vet den här bacon i en asparis, det är också supergott, men man kan göra så mycket mer med asparis än det bara linda in i bacon. Man kan göra så här, man kan pickla den, man kan råhyvla den, man kan liksom bara smaksätta den med lite chili, rulla den i parmesan efter den är stekt, supergott och så. Det enda jag är lite osäker på nu är om, gud, 3 minuter kvar ungefär, det är om den här kommer att stekas klart. Det är redan, som ni ser, får lite fin färg här. Eller mitten så steker den snabbare. Så här, sparsen börjar få fin färg. De har inte saltat heller, kommer jag på. Så. Nu kan jag också... Nej, vi låter det vara ett tag. Nu ska vi göra så dressingen. Som jag tänker mig... Ska hållas rätt så lätt och fräk och frisk liksom. Så därför använder jag lite fläderblomsaft. Och den ska vi bara... Oj, tappar inte ut allting nu. Ska vi bara vispa ihop lite snabbt. Med minivispen framme. 2 minuter kvar allesammans. Hinner vi nu? Oh, det är frågan. I med lite fläderblomsaft här. Det här är ju koncentrat, så det ska inte vara alldeles för mycket heller. Sen blandar vi det med lite kallpressad rapsolja, tänker jag mig. I med det här. Det kanske blir lite för mycket faktiskt. Sen behöver vi någon form av syra. Då tar vi i lite så här champagnevinäger. Champagnevinäger är lite mildare än vad vanlig vinäger är. Vitvinsvinäger i alla fall. Så, mildare lite rundare i smak. Här ställer vi där, har vi tid med det. Vispa omkring den här. Smaka av olje, fortfarande lite blommig textur. Så, nu vänder vi på den laxen. Härlig bränd färg. I med svartkålen som nu också går in. Jag tror att brandalarmet kommer att gå. Så. Nu så. Och det är okej om laxen är så här lite hård i inåt, tycker jag personligen. Så, fint, fräsch. Nu när det är i, tycker jag också det är gott. Nu går vi in med vinägretten här nu. Det här kommer ju glesa upp grönsakerna och få lite mer så här, vad ska man säga, lite mer, ja men, fin shine till sig. Oh my god, 50 sekunder kvar. Oj, jävlar, hinner jag nu med detta. I med smör. Ta fram tallriken. Sparrisen här är klar. Så den lägger vi upp. 2 sekunder, nu är tonen här nu. Laxen är också klar, hoppas jag. Smöret måste svälta. Där gick brandalarmet, klassiskt. Så då, 20. Stäng av den.
På med laxen. 18 sekunder kvar, hinner jag. Oh! På med laxen, fin. På med såsen här nu då. Så, och så lite örter givetvis, får inte glömma. Oh! Klassisk bil, fan jävla brannen, han hatar det. På med lite schyssta örter så här. In i the round, 3 sekunder kvar. Där, så. Ja, vi lyckades ju. Jäklar brannen här, Mats. Jag sa ju det. Måste ju öppna här också. Så, stäng av den här. Ja, det blir ändå rätt så snyggt, eller hur? Ni ser ju också, det finns lite såsigt här liksom. Och ja, vi ser hur det smakar. Så gud. Jag tror jag strykte mig. Åh, herregud mitt liv. Ja, ni ser ju själva, det går ju att skapa den här rätten på 5 minuter med nörd och näppe och med en liten touch av brandalarm. Men frågan är nu bara, smakar den bra? Det tar vi och testar nu tycker jag. Så vi smakar. Den är lite krispig i skinnet åtminstone, det är poäng till mig för att jag lyckas få till lite krispigt. Men hade det nu gått lite längre så hade det nog varit ännu krispigare. Men vi hugger in. Lite lax. Lite asparagus. Oj, lite asparagus. Mm. Lite kål. Jag älskar grönkål. Så sjukt gott. Mm. Om vi tänker smakmässigt så går det ihop, för det är liksom lax, grönkål och fisk. Eller... säger jag. Det är lax, grönkål och sparris, så det går jättebra ihop ju. Sen den här dressingen med smöret och rapsoljan, fläden och framförallt champagnevinägern väcker verkligen upp rätten och gör lite mer så här med frisk smak just på grund av blommigheten från flädersaften plus sötman där givetvis. Men sen också den här syran från champagnevinägern gör också väldigt mycket till själva rätten, för det är rätt så fett. Det är mycket fett med här liksom med smöret, kallpressad rapsoljan och laxen som också är en fet fisk ju. Det bryter rätt så fint igenom tycker jag. Och sen tycker jag också att sparrisen i sig är supermumsig. Mm, gott. Men hur smakar nu de här lila sparrisen? Ska vi ta och testa. Åh, kolla vilken fin yta det var på undersidan av laxen. Där ser man. Vad spännande. De lila sparrisen ser nästan likadana ut som de... Kolla här. Den här som pekar ut och så här, den var lila från början. Och det här är en vanlig grön ju. Ser ni skillnaden? Jag ser knappt det. Alltså. Det är en liten grönhet. En liten lilahet menar jag till det. Men annars så när. Smakar likadant. Mm. En god rätt överlag liksom. Ja hörni, där har den min rätt på 5 minuter. Och kan jag laga detta på 5 minuter så kan du där hemma också laga det på 5 minuter. Det gäller bara att vara lite organiserad i början. Sen när det blir lite kaos mitt emellan och så, och brandalarm och sånt kan gå av. Men det är sånt man får leva med helt enkelt. Men tyckte ni att det var kul så ge mig då en tummen upp. Och vill ni se mer av mig och mer sådana här liknande 5 minuters recept så prenumerera gärna då på kanalen. För om inget annat så ses vi i nästa video. Ciao!